De ska bara vara här. Nej, fortsätt köra runt som en galen man. I need construction supplies up here. Aj, satan. Nej, jag blöder däremot. Okej, jag tror han då. Fortsätt köra. Får ni hoppa ut eller? Ja, men vi måste ha cover någonstans. Jag har kört in till någon bridge. Squad lead, can you pinpoint where the enemy at so I can mortar them? Drift. Jag fucking dör. Oh god, oh god. Hoppa ut, hoppa ut. Hoppa ut. Hoppa ut. Vänta, jag måste heala mig själv först. 3 meter. För du gör en sån spagat. What the fuck?